Nytt år, nya möjligheter. Idag funderar vi på aktier och spaningar som tar oss in i ett nytt 2026. Varmt välkomna tillbaka till Börslunch. Nytt år som sagt, roligt att ha er tillbaka kära tittare. Här i studion har vi tre gamla vänner i form av EFN-kollegorna Elinor Bäcket, Peter Hedlund och Martin Blomgren. Vi har samlats här för att sammanfatta och blicka framåt. Hur var börsåret 2025? Ja, men händelserikt får man säga. Trump satte verkligen färg på det här året med Liberation Day. Kort reflektion. Ja, men is i magen påminnelse. För det hände massa grejer, det skakade till, var jättedramatiskt. Och sen så verkar det som att allt var som vanligt igen en vecka efteråt. Gång på gång. Och när vi spelar in det här är ett förinspelat program. Det bandas den 18 december, sänds den 5 januari. Men vid bandningstillfället så är Stockholmsbörsen upp 6,6% i det breda indexet. Medan storbolagen är upp hela 13%. En ovanlig skillnad får man säga. Småbolagen har haft det tufft. Bank och en del verkstad har gått bra. Och den här totalen då blev ju ganska nära snittet för ett börsår, vilket ju inte riktigt speglar hur turbulent det har varit. Tidsaspekten i det här programmet är förbandat och sänds den 5 januari gör att det är lite svårt för mig att läsa upp nyheterna eftersom jag inte vet vilka som är nyheterna den 5 januari. Därför har jag bett Martin Blomgren hitta på lite nyheter. Inte bara hitta på, du har skrivit en artikel där du diskuterat möjliga händelser under just 2026. Kan vi få ett axplock? Ja, men lite högoddsare som skulle kunna dyka upp då är ju att Kinnevik dels börjar de återköpa aktier. Man kanske hittar en ny vd i, vem vet, Kristoffer Tonström från Clas Ohlson kanske. Och så sätter man ett par av sina stora bolag på börsen och får då lite svung i sin portfölj som är ganska illa ansedd just nu. Och då blir det åka av. Och då blir du glad för du har skrivit att de borde göra just så här. Det tycker jag, om man tror på värdena. Så vi får se om den här börsnoteringen genererar lika mycket pengar in i kassan som det är värt i böckerna. Och jag hade som bubblare motsvarande program i fjol. Att Kinnevik skulle repa sig. Och det har den väl ändå gjort. Den har väl gått i linje med börsen i alla fall. Ja, jag tror det kom av sig lite där någonstans i mitten av året. På sig lite när Kristina Stenbeck kom tillbaka. Och... Ja. Jag tycker åtminstone att man inledde någon slags omtag i bolaget som borde vara positivt på lite sikt. Så jag tycker att du får rätt för den spaningen. Tack. I alla fall. Någon annan framtida nyhet i din säck? Det kan ju vara så att vi får se Sandvik göra ytterligare en avknoppning. Att de delar upp sig en verktygsdel och en gruvutrustningsdel. De knoppade av Aleima, då, stålbolaget, för ett par år sedan. Skulle vi göra det här så tror jag att placerarna kommer börja titta på hur värderingen ser ut för Epiroc och Kenametal som då är verktygsbenets stora peer. Och då får man ihop 1 + 1, lite mer än 2 i alla fall. Så det kommer också bli glatt på börsen om de skulle göra det. Vill ni slänga in någon möjlig nyhetshändelse? En rubrik vi kommer se 2026. Ja, jag ser framför mig fotbolls-VM. Sverige spelar kvartsfinal mot Tyskland. Det kan vi inte prata högoddsare. Ja, det kan vi göra. Kanske Mycket återkommer. har man hört, men det där var... Elinor. Nej, jag kan inte komma på något efter det. Efter det är svårt att bräcka. Temat för det här programmet är 3 case som vi tror på i det nya året men också 3 risker som vi ska flagga för. Vi ska återkomma, eller ett par risker i alla fall. Vi ska återkomma till det. Förra året gissade vi nämligen på börsutvecklingen när vi gjorde motsvarande program i årsskiftet 24-2025. Det är förstås en hopplös övning men den lät så här. Så jag säger 15% upp i USA och 7 i Sverige då. Okej. Ja. Elinor? Ja, det var väldigt uttömmande. Jag vet inte om jag ska liksom kunna bidra mer till den. Men då säger då säger jag lite tvärtom då. Säger 20% i Sverige och kanske lite mindre i USA. Upp eller ner? Upp. Upp. Ja. Och jag säger nog oförändrat 0 men riktigt stökigt dit. Riktigt stökigt. Får jag säga minus 12 då, så att någon har sagt minus? Och då tänker jag säga plus 25 för att balansera upp det här. Som vanligt hade jag mest fel av alla och så brukar det vara. Jag noterade Daniel McPhee var lite för pessimistisk men ändå fick rätt i att det har varit ett väldigt turbulent börsår, precis som vi var inne på i inledningen av det här programmet. En obekväm stund. Jag tycker ju att det är hopplöst att gissa på börsutveckling 2026 när champagnekorkarna smäller. Vad tror du då, Martin? Ja, men om man hade det som föregick det här, det var ju att det var en gissning på ett sätt, men det var också mina siffror där. Det var ju
vad ska man säga, beskrivningar över vinstprognoserna ser ut inför 2025 och att multiplarna skulle stå still, vinsterna skulle öka i linje med konsensus, då skulle det bli så här, vilket ju faktiskt blev det här året. Gör man samma övning framåt så är det ungefär 15% vinsttillväxt i USA och 7-8% i Sverige, man kan säga i konsensus. Så jag får väl göra samma gissningsövning då, att säga att multiplarna står still, vinsterna går upp i linje med vad analytikerna förväntar sig och då har vi 15% upp i USA och 8% i Sverige då. Så ja. Och det är ändå ovanligt Ja, att det är man har den där ovanligt. Ja. genomsnittliga per år. Det brukar ju inte vara så. Nej, men jag får säga att jag har inte lärt mig något sen förra året. Så jag tänker väl snarare att kanske att värderingarna går upp Ja. då. Men att man har någorlunda rätt om vinsterna. Så ännu mer. Ännu mer. Ja, men som förra. Typ. Ja. Ja, det måste en motvikt till den här optimismen då. Det brukar vara jag. Så att jag är lite mer bästad som vanligt. Tänker att dollarförsvagningen kommer också drabba verkstad framgent. Jag tror väl egentligen att vi har stora skuldproblem i USA. Vi har skuldproblem i Europa också. Jag tror att svenska börsen kan vara hyggligt bra, men i USA tror jag det kommer komma ner. +4 i Sverige, -4 i USA, eller vad ska vi lägga? Det är ju det som är problemet. Om det går dåligt i USA så kommer det gå dåligt i Sverige också. Vi smittar sig lite av det. Så att, ja, men vi säger väl så. +5 i Sverige och ner 5 i USA. Och jag ska också gissa. Jag gissade på -12 förra gången. Man gör som i poker, va? Och dubblar. -24 efter skuldoro och ett nytt handelskrig kanske. Vad vet jag? Det kan, för jag hoppar in där igen. Det kan ju bli ett fantastiskt stockpicker om småbolagen tar lite fart igen. Vi var inne på det i början här att de ligger lite efter, men en hel del av de mindre bolagen är ju faktiskt lite billiga eller ser attraktiva ut nu, vilket i perioder man har svårt att hitta köpcase, så tycker jag inte man har lika mycket nu. Så. Konsensusspaningen när vi går in i det nya året är väl att småbolagen ska hämta sig. Det ska leda till inflöden i småbolagsfonder. Det kommer gynna serieförvärvare och mindre bolag i allmänhet. Dessutom är ju amerikanska storbanker väldigt optimistiska. De har ju 2-siffriga prognoser, nästan alla utom Bank of America, på amerikanska börser nästa år. Vi ska se hur det facetet faller ut om ett år. Vi bad också gästerna om 3 makrorisker när vi pratade för ett år sedan. Vi ska inte gå igenom alla, men vi ska säga varmt grattis till Elinor Bäcket som fick ett tämligen bra facit, tycker jag i alla fall. Konsumentens återhämtning har i alla fall i början av året låtit vänta på sig. Vi kanske ser tecken på det nu på slutet. Ja, men jag tycker ändå att man började se tecken redan där i början på hösten, verkligen. Och vissa konsumentbolag har ju också gått väldigt bra. Så jag tycker väl inte riktigt att den slog in lika mycket som du verkar tycka. Jag tänker jag tycker amerikanska konsumenter fortfarande är väldigt dämpade. Absolut, jag känner mig väldigt lokal här. Ja, men absolut. I Sverige så får man väl ändå säga att det finns definitivt gröna skott. Inflationen ligger väl kvar någonstans runt 3% också. Och bolagsvinsterna har väl inte vuxit med någon jättefart under året. Jag vet inte om någon vill reflektera över detta. Nej, såklart det har ju varit väldigt blandat, men som bank är en stor del och den kommer ju gå ner. Och sen som sagt höga förväntningar som vi pratade om, då är ju risken för besvikelse större också. Och man får ändå säga kopplat till inflationen var ju det här med räntan, man inte skulle kunna sänka räntan, men det har man ju faktiskt kunnat gjort. Å andra sidan så är vi nu färdigsänkta, i alla fall när vi spelar in det här programmet. Vi tror att nästa svenska rörelse snarare blir uppåt än neråt. Vi gissade också på aktier förra gången. Då var det 3 var ifrån 3 gäster i studion. Så här såg det ut. Återigen, Daniel McPhee toppar med en otrolig hit i Kitron. Som är en kursdubblare. Elinor Svedbergs har trotsat konsumtionsoron och lyckats väldigt väl. Ja, men caset var ju, om jag minns rätt, det var ju att man har liksom duktigt manövrerat en väldigt svår marknad. Man har gjort väldigt lyckosamma förvärv och då när det också börjar röra på sig lite så kommer det gå bra. Det har inte blivit så bra i stora marknader som Sverige och Finland, men tack vare till exempel Holland och Storbritannien så har man ändå lyckats visa fina siffror. Så att, ja, hatten av säger man, inte på. Hatten av för Svedbergs. Och på med träningsjackan, för New Wave var väl bäst i din korg? Ja, de var okej. De andra ser inte så himla bra ut. Va? Men till mitt försvar vill jag säga att det var en farlig start på de här. En farligt bra start på mina 3. Så att det var upp väldigt mycket innan Trump började stöka och bråka. Hexagon var ju en av de få som vinstvarnade där i samband med, precis efter tulltavlan åkte fram. Och sen har det hackat lite sidledes där och Afri har inte riktigt tagit fart heller. Så att, ja, det är väl träningsjackan på helt enkelt inför det här året.
Peter, har du några reflektioner när du tittar på den här samlingen bolag? Nej, men just det, Daniel, hans specialitet är i stockpicking. Och här träffar jag verkligen rätt i Kitron bland annat. Det är väl inte så mycket mer att säga än att Adnode hade det ju tufft. Det är också lite ett svårt bolag med just den modellen de har. Också serieförvärvare då. Vad hade han mer? Han hade Fabege, ja, och det är det ständiga väntan på fastighetssektorns comeback. Men blir inte 2026 Fastighetsåret. Småbolagsåret, fastighetsåret. Ja, Ja, hälsovård ska komma. Förlorarnas som jag comeback. väntat. Ja. Ja. Jag tror ju det kan bli det. Och små fastighetsbolag där du har för höga förvaltningskostnader kan vi nog få se lite konsolidering, att man börjar gå ihop. Det har vi också väntat länge på. En urstädning bland småbyket på fastighetslistorna. Det vore nog välkommet. Halva programmet är upplupet. Vi ska gå till huvudnumret. Jag vet att ni vill ha de framtida vinnarna förstås. Aktier som rosar marknaden 2026. Martin, vi får Ja. börja med dig. Ja. Jag vet att du gillar BTS som vi Mm. pratat om i ett annat sammanhang i närtid. Kalmar som inte är ett svenskt men väl finskt Men ändå bolag. lite svenskt. Ja. Kalmar, BTS och sen så har jag Inwido också då. Vi blir ombedda att med 3 case här. Yes. Jag tänkte att jag ska väl mest prata om Inwido som tillverkar fönster och dörrar och som har haft ett väldigt tufft 2025. Fallit på de 2 senaste rapporterna ganska kraftigt. De hade en kapitalmarknadsdag i december där de då upprepade sitt mål om 20 miljarder i omsättning till 2030, vilket är väldigt offensivt med tanke på att de säljer för 9 miljarder nu ungefär. Men tror man på det här, det behöver man inte göra egentligen, men tror man att förvärven kommer igång lite åtminstone och att de får upp marginalerna lite grann bara, så ser det ganska billigt ut. Och de gjorde 2 förvärv i december, ett i UK och ett i Slovenien tror jag det var, som var ändå hyfsat storlek. Så att jag tror att med den här värderingen de har nu, som har kommit ner lite, de hade kanske lite mycket ESG-lyft i värderingen och de här strukturella trenderna med att fastigheter som behöver energieffektiviseras, att de får med sig lite EU-direktiv och sådär, som inte riktigt har kommit än. Det kanske de får med sig lite av då, men värderingen blir lite för hög helt enkelt på grund av det här. Nu är det inte det längre, så att nu kan de på egna meriter växa lite och få upp marginalerna lite, så kommer även multipeln att följa med och då blir det ett bra år för Inwido. 2 reflektioner från mig. En är om vi hoppas på fastigheter och småbolag så kan vi hoppas att byggande också kommer igång och det skulle ju göra det här. Och här, ganska mycket konsument är det här också som slutkund, så att det vill till att konsumenterna orkar. Min andra reflektion när man hör Svedbergs resonemang är att Inwido har liknande lyckats navigera en väldigt utmanande marknad genom att vara ett väldigt välskött bolag och det brukar väl löna sig på sikt. Ja, det gör det. Och de har, alltså försäljningen har inte gått sådär, det har gått trögt men inte jättedåligt. Det är mer att värderingen var lite för hög när de gick in i det här. Man höll liksom kvar den här höga värderingen trots att de inte riktigt levererade. Nu har värderingen kommit ner, så nu tycker jag det är mer i linje eller i det lägre delen av vad de brukar värderas. Så då finns det lite mer potential ur aktiesynpunkt. Det kan ju bli fint också när sentimentet i hela branschen vänder riktning. Ja, precis. Och då kommer de här småbolagsfonderna kanske in och köper igen. Så att, Jag kan bara instämma. Sagt, imponerande ändå av Svedbergs och Inwido som jag är förvånad över att ha klarat sig så pass bra i en tuff miljö. Elinor, du har Gränges, Vivian och Knowit på din karta. Konsulterna är ju pressade och en spännande sektor att titta på. Ja, men också lite både och beroende på vad man tittar. För det finns ju de konsulter som har klarat sig ganska bra. Men det kan man inte säga om IT-konsulten Knowit, långt ifrån. Men nu, och det som historien då som har liksom varit flera år tillbaka, det är att man kom jätteexpansivt in i det som blev krisen där vid 2022. Och sen har man helt enkelt behövt minska sin kostym rejält. Det arbetet är klart. Det börjar synas i siffrorna. Beläggningsgraden börjar liksom, den här trista trenden är bruten. Vad ska man säga mer? Jo, insynspersoner köper, även största ägaren köper. Och digitalisering, som vi vet, är ju en stark trend i samhället. Och inte minst inom AI då, där ju också finns förmodligen väldigt stora utrymmen för att göra besparingar. De har mycket offentlig sektor till exempel. Och det finns ju också den här
finansiella politiken är ju mycket mer expansiv och att vissa investeringar också varit eftersatta under ett tag för att det inte funnits utrymme. Så ja, men jag tror, det har redan börjat röra på sig lite i kursen, så jag tror på Knowit 2026. Äntligen. Spännande. Mm. Knowit, Vimian och Gränges alltså. Gränges är ju både ett verkstadsbolag och en svalkande öl. Svalkande öl finns även på Peter Hedlunds lista där Kopparbergs Bryggeri är en av 3, anar jag, fotbollsinspirerade aktier. Stämmer bra. Så att det är inte bara öl i Kopparberg, utan framförallt cider. Men jag tänkte prata mer om Adidas. För de gör ju VM-bollar förstås. Även stor inom fotbollsskor. De gör över 20 landslags officiella lagtröjor. Och det här är ett bolag som har haft det riktigt tufft med den här Kanye West-serien. Som man fick helt avveckla. Och nu har man då kommit tillbaka. Man har nått 10% rörelsemarginal. Man växer 2-siffrigt. Och har ju gått väldigt dåligt också sen här. I synnerhet med Nike och de här som importerar från Vietnam och sen säljer man i USA med tullarna. Men man glömmer att Adidas har bara 20% av verksamheten där. Det är Europa som är den stora delen och sen är man ändå global, så det är Kina, Sydamerika och så vidare. Om man nu är tillbaka, så Q3 har faktiskt all time high i försäljning. Kursen fortfarande rejält ner. Jag tror inte att det blir särskilt illa. Man är egentligen marknadsledare på många områden. Löpning har vi pratat om tidigare, väldigt starka där. Och fotboll såklart, basket och bara allmän liksom, sköna skor till vardags och kläder. Det känns som att det här till 30 gånger vinsten, det borde vara riktigt bra. Så det är fint VM-tema där på dina case. Precis. Nordamerika också, då, om vi tar de andra lite snabbt. Kambi, de har ju 60% av verksamheten i Americas då, där Brasilien är senaste tillskottet. Och det är klart att VM är större än någonsin, fler lag, fler matcher. Det borde kunna bli en bra boost. Man har bruttomarginaler på 85% ungefär. Så att det är villigt att de börjar växa. Det är det som är problemet med Kambi. Man tappar ju storkunder. Men om man signat 13 nya avtal här, man har moduliserat erbjudandet. Det borde kunna bli bra bara man får lite fart på tillväxten. En tänkbar nyhet här, om vi loopar tillbaka till det, är ju också att Kopparberg skulle kunna bli uppköpta av Budweiser eller Anheuser-Busch då, som är ägaren. De har ju ett avtal i Storbritannien där de ska då få ut Kopparbergs cider på pubbar och restauranger. Och Kopparbergs är en jätteliten spelare jämfört med den här bjässen, så att det skulle kunna dyka upp. Absolut. Precis. 10 gånger vinsten, det är inte dyrt för ett bryggeri. Nej, det handlar väl bara om Bronsman vill sälja då, storägaren. Ja. Kursutvecklingen är anmärkningsvärt Avslagen. Som en avslagen öl. Hörrni, detta om möjligheter. Allra sist ska vi avsluta med ett kort resonemang om risker. Vi måste ändå prata om nedsidan också. Ska jag dra mina 3 topprisker? Eller Hur många du vill. Hur många jag vill? Bara det går fort. Okej, då väljer jag 3. Nej, men att konjunkturen inte kommer igång skulle ju vara dåligt såklart, för att många av industribolagen har börjat gå på det. De har liksom trotsat den här svaga deras svaga valutasits, men ändå gått bra. Så det vill ju till att det kommer igång under 2026. Så har vi AI-bubblan som alla pratar om. Är det en bubbla eller inte? Det kanske kan spela ut under 2026. Skulle ju vara en risk om det verkligen blir så att alla de stora bromsar sina investeringar. Och sen så på konsumentsidan har vi också pratat mycket om, men jag skulle vilja lyfta fram där att just sällanköp skulle kunna bli ytterligare ett år som är väldigt trögt då. Det är ju medelklass white collar arbetare i USA, tjänstemän kallar man väl det, som är i riskzonen för att AI skulle ta jobbet, eller åtminstone göra många oroliga för att de blir av med jobbet, och då handlar man inte husbilar eller takboxar eller vad det nu är man klassar in i sällanköp. Så den typen av varor de bolagen skulle kunna ha ett tufft år även 2026. Helena, vill du fylla på med något här? Måste inte vara 3. Precis. Nej, jag fyller på då, förutom konjunkturen och att det känns som att man liksom det kan bara bli besvikelser utifrån det. Nej, men också det här handelskrig 2.0. Vi har liksom gått igenom de här tullarna. Det är någonstans väldigt väntat och alla är liksom lite på tårna där. Men vad händer med Kina? Vad händer med de här sällsynta jordartsmetallerna? Vad är det liksom vi inte vet, som vi inte har tänkt på, som skulle kunna liksom brisera och få stora liksom efterverkningar? Och sen så tänker jag på förtroendekris när det kommer till, framförallt kopplat till kanske USA, Fed och tillsättningar av den där typen av som skulle kunna också få sådana där effekter som man liksom inte tänker på. Men när de här regionalbankerna
gick i konkurs till Precis. exempel. Alltså så här, det är ju sånt som händer som man inte kunde tänka på innan. Och som Så var det självklart du ute skrev. efter. Ja, men precis. Så bara, ja, så Ja. att de har sitt ursprung i något av det där. Och jag ser stigande långräntor som en konsekvens, och det är någonting vi redan har pratat om i Japan en del, eller hur? Precis, så Japan äger väldigt mycket amerikanska statspapper och blir det en förtroendekris här som ni är inne på med Fed. Och Japan är faktiskt 3% inflation nu. Man har ju höjt räntan till och med. Det händer ju aldrig i Japan egentligen, men nu är det nya tider. Så skulle investerare där börja sälja amerikanska statspapper kan långräntorna börja stiga. Och det är klart att det är ju skört där med det statsunderskott som finns, och börjar förtroendet skaka. Det kan ju snabbt bli stora problem. Men den största risken ser jag ändå att vi har ju, innan nu Sverige når VM är det ju 2 kvalmatcher. Det ska man inte underskatta. Bekymmersamt. Men en sak är säker, vi i Börslunchstudion och på EFN-redaktionen kommer förstås att följa dessa möjliga och även verkliga nyheter under 2026. Börslunch är dessutom tillbaka i sin ordinarie form efter 13-dagsfirandet den 7 januari. Vi ses igen då 11.45. Tack för oss och än en gång ett gott nytt år. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.